Och nu är det prisutdelning. Det ska man alltid ha när det är en stor dag, tycker jag. Faktiskt. Det är nämligen så att det är 11 forskare som avlagt doktorsexamen och får Hjärnfondens postdoktorala stipendium 2019. Dessa medel avser forskning på heltid i 2 år om hjärnan, skador, sjukdomar och funktionsnedsättningar. Idag har vi 4 av dem på plats som får stipendier. Och vi ber att de får komma fram helt enkelt, tycker jag, under applåd. Oscar givetvis. Och även Anna Hemlin och Peter Tellin. Welcome. Please. Here they are. Här är allihop som har fått stipendiet, men jag tycker att Anna och även Peter får komma fram och dela ut stipendier. Och han håller på att blanda kortleken så att det blir rätt. Thanks so much. And I will be speaking English for a while because, well, your name isn't Swedish at all. My name is Sandrin Jan. Exactly. Yeah. Okay. And let's see where we have. Here you are, Sandrin Jan, Parkinson's disease. How will your research help people with Parkinson's disease? So with my research, the result will help to make a more reliable cell source for transplantation for Parkinson's patients. So basically. Ah. Yeah. The crowd. Thank you. And your name is Anki? Yes, my name is Anki. Ah. Yes. And how will your research help people with Parkinson's disease? Yes, also Parkinson's disease. And for my research that I am working on directly change extra stereotype in the brain into the neurons, which is lost in the Parkinson's disease patient. So in this way that the symptoms will be eased. Thank you. Daniela Calvigioni. Yes. Italian? Yeah, yeah. Good guess. Yeah, but my Italian is not good, I promise you. What do you hope to achieve with your science? Because you have, I'll take it in Swedish. Forskat om hjärnans belöningssystem och dess nätverk av nervceller som är felkopplade vid psykiatriska tillstånd. Och det är 250 miljoner människor som leder av de här störningarna. So, what do you hope to achieve? Yeah, so despite this disorder is so much diffused, we have 1 out of 5 people that will develop this disorder in their lifetime. We have very few therapies, and in order to develop new therapies, we need to understand what are the mechanisms behind the circuits that the people develop the disorder. So I hope to develop new therapies targeting these circuits, which will be not only effective, but specific and improve the life quality of the patients. Thank you. And what language do you want me to speak? Utav svenska. Vi kan ta det på svenska, tycker jag. Vad bra svenska hon pratar, va? Det ska jag ta först. Caroline Ingre, ALS, precis det vi har hört lite grann om också. Precis. Är det någon dam du har stött på tidigare? Det är det. Det är det, va? Du har forskat ALS och du bildade ALS Treatment Center på Karolinska, inriktat på läkemedelsprövningar. Öppet för alla ALS-patienter.
Ja, precis. Jag är både läkare och forskare, så jag har en del av mig vill hitta behandlingar för mina patienter som jag träffar, och en del av mig vill förstås också försöka identifiera biomarkörer. Precis som Caroline Graff berättade så behöver vi ju biologiska markörer i blod för att kunna ställa diagnosen tidigt. Men vi behöver också de där markörerna för att kunna följa behandlingarna som vi ger patienterna och se om det verkligen har effekt. Och vi behöver också markörer för att kunna guida patienten och deras familjer i hur sjukdomen kommer att se ut för att få dem, för att få en möjlighet att förändra sin framtid eller planera sin framtid mer än man kan göra idag. Mm. Och nu har du 2 år ytterligare att kunna forska. Hur känns det? Nej, men det är fantastiskt. Den här möjligheten att kunna kombinera och vara både läkare och forskare, att träffa sina patienter och att få dem att vara delaktiga i forskningen och sen ge dem tillbaka för den möjligheten i form av behandlingar. Det är fantastiskt, en gåva att få arbeta så varje dag. Och det här stipendiet möjliggör ju då att jag kan ta tid till forskning men också få vara kvar hos patienten. Mm. Tack så mycket. Och de är värda en stor applåd, alla 4. Tack så mycket.